Då kör vi igång sista omgången. Marion Reif, Österrike, tvåan tyska i peak. Och det är ett bra hopp, men missar nedslaget lite grann. Lite slarvig där i slutet. Det är en bra start, en bra rotation. Inte riktigt aktiv när man ska sätta händerna i nedslaget. 2.55 slutar hon på. Valentina Marocchi. Tvåan av Målberger gruppering. 2.7. Väldigt hög och fin i början. Bra koll på var ni är någonstans. Det är jättefint på några målbärare. Var väldigt högt i starten. Ser vattnet i rätt ögonblick. Får i det på ett jättefint sätt. Brunal har åtter också. 305.70. Då har vi Melinda från Ungern. Avslutar sin serie med handstands dubbel bakåt med halvskruv i pik. Står också ganska långt in på trampolinen. Stabil i handstansen. Sex och en halver. 2.66.55. Iulia Prokopchuk. Se om hon kan behärska den här handstans trippel bakåt i grupperingen. Det är ingen hittills som har satt den. Visar bra balans. Och det är ett bra hopp. Kan vara lite vassare nedslagen, men helt okej. 3,2 här ändå. Bra upphopp i början. Nästan 60 poäng. Lite drygt 300. Slutar hon på. Milica Stefanovic från Serbien och Montenegro. 200 fram till peak. Lätt hopp, 2,3 svårskull. Hon väljer att göra det med sats. Lite för försiktig, även om det är ett lätt hopp så kan man inte bara hoppa upp och... Anja Richter slutar med 200 bak till peak, 2.9. Men missar den också. Lite ovanligt, hon brukar inte missa det här hoppet. Sträcker alldeles för sent. Kraftigt överslag. Det är nästan som hon chansade när hon sträckte. Nu ska vi få se ett häftigt annorlunda hopp. Ramona Ciobanu, hon är den enda som gör det här hoppet i tävlingen. Det är flygande, 200 bak till peak. I början. Ligger och väntar halv volt in i piken. Det gäller verkligen att vara med på det här hoppet. Man får en otrolig rotation just när man går in i piken efter en flygande start. 315.70. Definitivt med i final. Tania Cagnotto
ska avsluta sin serie med 2,5 målbärare i gruppering. Och det här kan hon göra riktigt, riktigt bra. Varit med på EM i Stockholm några gånger. Med något tillfälle har jag sett att hon har fått 10 på det här hoppet. Men hon kan ta det ganska lugnt. Gör hon det här bara okej så är hon i final. Missar faktiskt den lite grann. Lite onödigt, men det räcker ju för att hoppa final ikväll. Den är väldigt lätt. Hon är klar flera meter om för vattenytan. Den här kommer hon sätta i finalen sen. Möjligtvis att hon kommer lägga in en 3-0 målbärgare också i serien. Hon har säkert redan testat några stycken. Se om hon hinner få färdigt en så pass svår serie till OS om 2 år. Väldigt fin avslutning för henne. Även om hon har hoppat helt okej så har hon haft lite för lätta hopp innan det här. Hon hade 3,4, så det är lite märkligt. Det måste ha hänt någonting under träning. 2,57. Får vi se ett lätt handstandshopp. Kateryna Zhuk från Ukraina, handstans dubbel. Peak, 2,4. Fin handstans. Lite passiv i början. Får inte riktigt koll på. Lite för försiktig. Och 68. Läget sig på sjätte plats. Sätt den här nu så får du i alla fall avsluta serien bra. 2,5 målbärare gruppering. Det här kan hon göra väldigt bra. Lite försiktig när hon går ur hoppet. Går lite grann över. Som jag sagt några gånger innan så är det väldigt svårt. Öppna lite sent på det här. 2,34. Men ska man se positivt på det så är det en erfarenhet. Hon är bara 19 år gammal. Hon har precis påbörjat sin internationella seniorkarriär så att bara jobba vidare. Och se en handstans dubbelvåld framåt med helskruv. Och Viana från Ryssland. Tog lite tungt ut när hon skulle bryta upp där. Tappade den totalt i nedslaget. Ganska bra teknik i början och i luften, men inte riktigt med på den hon ska öppna. Och kommer benen med en riktig hastighet som är svårt att hålla emot. 2,33. 4 av 5 hopp. Claire Febray från Frankrike. Avslutar med 2 bakåt med en allskruv i peak. Och det gör hon riktigt bra. Det är nog den bästa 2 bakom med en halvskruv vi har fått se idag. Hoppar upp och svingar färdigt. Kanske lite grann instabil i volten, men nästan 70 poäng där.
2.94.45. Storbritannien 200 målbärare gruppering. Finalen på damerna här kommer vi få se klockan 7 ikväll. Här såg vi hennes 200 målbärgare som var helt okej. Par åtter. 2.82.55. Så är det ett svårt hopp här igen. Koltunova från Ryssland, 3,5 bakåt i gruppering. Inte så vanligt bland damerna med det här hoppet. Och där kan vi se varför. Det är väldigt svårt att komma runt om man inte är noggrann med positionen och har med sig explosiviteten i starten. Känner direkt när hon går in att det här inte kommer räcka. Och blir ett rejält axelplask. 2.65 och hon är borta. Eftychia Pappa från Grekland. Tvåna bakåt, en halv skruv i pik. Måste ha otroligt snabba armar i början. Och det fixar hon utomordentligt. Kanske inte så rent i luftfärden, men en bra avslutning. Det är bra hopp. Se vad domarna belönar henne med. Domarna trycker in siffrorna elektroniskt så det kan strula lite. 2.77.75, åttonde plats. När fem hoppare återstår. Stort sett ingen vind så att det ska inte störa hopparna speciellt mycket. Nora Subczynski visar sin variant på 200 bakåt, en halv skruv i pik. Inte lyckas speciellt bra i den här tävlingen. Även om man gör det där hoppet ganska så bra, lite grann på under. Bra teknik, men bör jobba ner hoppet lite mer aktivt när hon öppnar och ska göra nedslaget. Lite drygt 60 poäng. Anna strax utanför finalplats. Audrey Labeau från Frankrike. Anstående baklänges. Dubbelvolt, en och en halv skruv, valfri stilart. Det som är jobbigt när det regnas pass mycket är att man får bra mycket sämre grepp. 3,2 är svårskap på det här hoppet. Tar inte riktigt tag i händerna och gör att det stänker lite mycket i nedslaget. 62.40 och än så länge i final. Tre hoppare återstår. Avslutar sin serie med 200 målbärare i gruppering. 2,7. Ella har stödet med sig. Får igång hoppet och det får hon. Och gör en jättefin 200 målis. Hennes tränare Adrian där gillar också hennes hopp här.
varit lite ojämn och hamnar tyvärr strax utanför finalplats. Och det är bara med ett par tre enka poäng. Corina Popovici från Rumänien. 200 bakåt till peak. Händer inget märkligt så ska den här tjejen hoppa final. Hon öppnar väldigt tidigt. Ett ganska kraftigt underslag på det här hoppet. Lägger lite för högt upp med hakan som gör att hon ser vattnet en aning för tidigt. Det gör att hon sträcker ut hoppet för tidigt också. Men i final 2.69. Christin Steuer avslutar med ett svårt hopp, 3-0 bakåt i gruppering. 3,3 svårskal. Lina kommer tyvärr inte gå till final, men 15.45 så kommer ni få se bröderna Ghana i final i sin synkroppning på 3 meter. Och där avslutar Christin Steuer på ett väldigt bra sätt. Sätter i sin 3-0 bak till gruppering. Den enda tjejen i tävlingen som har satt sin 3-0 bakåt. Tufft hopp för tjejerna där. 312 bland de tre. Thank you divers. Thank you judges. That concludes. Ja, det var ju synd i Linas bästa höjd. This afternoon, but our next event here at the diving pool is the final of the men's 3 meter single. Vi är inne i damernas 10 meter final som blev lite fördröjt på grund av regn och väder. Det är första omgången. Och det är Eftychia Pappa från Grekland som gör sitt första hopp från av tyska i peak. Och in i leder med bra hopp. Kanske lite stänkigt i slutet, men stabil inledning. Sjur överlag. Någon 7,5 fick hon med sig också, 60-20. Tjejerna upprepar sin serie från försöksomgången. Vilket innebär 5 stycken valfria hopp med fri svårighetsgrad. Här är Tonia Couch från Storbritannien. En ganska lätt från av tyska, lite slarvig i slutet när hon släpper knäna som gör att det slår lite grann på överslag. Får med sig stänket ganska bra trots överslaget. Även hon får 7-er, 58-80. Helena Eggers hade lite otur i försöken när hon inte fick till sin handstans. Hon gick ner på första försöket. Hade balans på andra försöket. Lite märkligt så gick hon ner där också. Och det blev 0 poäng på det hoppet. Annars hade hon ganska lätt varit vidare till final. Det hade krävts 4 på det hoppet för att vara vidare. Men det hoppet är ganska så nytt. Hon har inte gjort det så mycket i så stora sammanhang. Möjligtvis var hon så kanske lite nervös. Öppnar med ett svårt hopp. 200 bakåt med en allskrivet peak. 3,4 i svårighetsgrad. Hoppade ganska okej i försöken. Men har lite mer att ge. Men hög poäng där. 76-50 som ger en ledning efter första hoppet. Och har varit med i de flesta finalerna sedan dess. Claire Febreg från Frankrike.
2-0 tyska i peak. Riktigt bra hopp. Otroligt tajt och fin i piken. Lägger näsan på knäna och jobbar hela vägen ner. Fin markering. Något stänket i vattnet, men ett bra hopp. Sju och en halv. Parlotter också, 63 poäng. Iulia Prokopchuk från Ukraina. Hon gör också 200 tyska etik. Hon får till nedslaget. Och det är viktigt i simhoppning. Få med sig stänket när man går igenom vattnet. Tony inleder sin serie på ett fint sätt. Jag ser att hon vinklar upp handleden. Det blir träffytan när hon trycker till mot vattenytan. Och gör hon ett hål, i och med det kan hon få med sig stänket. Otter, någon 8,5 också, 67-20. Bra poäng på det, Otter. Valentina Marocchi från Italien. Hon inleder med 1,5 bakåt med 2,5 skruv, valfri stil. Jättefint hopp. Ser hur säkert som helst ut genom hela hoppet. Fint lyft i starten. Ren och fin i skruven, markerar och får med sig nedslaget. Helt klart en tjej som kan vara med och slåss om medaljerna. Hennes landsman innan startar sist i den här tävlingen. Det är regerande Europamästare innan, Tania Cagnotto. Hon vann försöken. Det var Valentina får. Det som är lite anmärkningsvärt i den här finalen är att ryskorna saknas. Hoppade riktigt dåligt faktiskt i försöken. Missade i stort sett alla sina hopp. Såg ut som att de hade så pass svåra hopp som de inte behärskade riktigt. Och då är man inte i Europa-finalen. Domarna trycker in siffrorna elektroniskt. Det är möjligt att det har strulat till sig ibland. Nu fick de med kontakten. Där har vi dem. Väldigt fin start för henne. 67-20. Christin Steuer är det som ska hoppa nu. Valentina Marocchi hoppade alldeles nyss. Christin Steuer, Tyskland, ska göra 2,5 målbergare i gruppering. Pipan är låst. Christin får visa upp sin 2,5 målbergare. En jättefin inledning av Christin. Fin gruppering hela vägen igenom. Sätter benen bestämt och får till nedslaget. Där hoppet är inga problem att komma runt på, även om man gör det lite grann för långt. Ett av de lättare valfria hoppen man kan göra. 7 upp till 8 poäng, 59-40 är det. Ramona Ciobanu från Rumänien öppnar med 200 tyska epik. Hon var 24 på OS.
Hon har verkligen utvecklats sedan dess. Och jag kan få igång en lite vassare, men det är ett bra hopp. Det här är en tjej som absolut kan utmana. Hon startade näst sist bara för att hon var tvåa i försöken. Så att hon kan ge Tania Cagnotto en. Och Tania från Italien ska avsluta den första omgången med 350 pik. Hon utvecklas hela tiden här tjejen och har fått till en riktigt bra serie här. Hon öppnar bra alltså. Hon hade det här hoppet i gruppering för inte så länge sedan. Hon har lagt om den i peak, vilket gör att det blir några tiondelar mer. Även om hon slarvar lite i piken så gör hon den ganska lätt ändå. Hon har 8 poäng och drygt 70 poäng startar hon med. Och vi ska ha ett litet avbrott, men vi är strax tillbaka med andra omgången i den här finalen. Och vi är tillbaka live här från Budapest med damernas final på 10 meter. Vi är inne i andra omgången. Det är Kateryna Zhuk från Ukraina. Vi ska göra att hon har bak till peak. Inga problem med den, även om den ser lite försiktig ut. Långsam i rotationen så är hon säker på var hon är någonstans. Hon sätter hoppet rakt upp och ner. Även om det kan vara lite vassare nedslag. Tappar faktiskt fötterna också där som vi ser. 7,5 poäng, 119,70. Corina Popovic från Rumänien. 2,5 bakåt med 1,5 skruv i peak. En hel del tjejer som använder sig av det här hoppet. 3,4. Hög svårighetsgrad. Hon gör det bra även om hon tappar benen när hon ska gå in i volten. Anja Richter hade 76,50 på det här hoppet. Se om Corina kan slå det. Tror inte det. Behöver lite mer rotation för att kunna vässa det här lite till. Nej, de är nere på ganska låga siffror. 4,5, 5,5. Pappa Eftychia, hur går det här? Eftychia Pappa, Grekland. Tränar fram till peak. En jämn hoppare. Sällan missar grovt. Fortsätter hoppar. Stabilt och jämnt. En bra stäm i satsen. Aktivt jobb genom volten. Bra nedslag. Sex och en halv och 7 poäng. 121,70. Det är Tonia Couch som ska även hon göra 350 peak. 3,0 svårighetsgrad. Också en helt okej 3,5.
ofta lite småmissar i nedslagen. Annars bra teknik i hoppningen. Behöver lite mer rutin för att vässa hoppen ytterligare. Upplever nog hoppet som lite trögt. 5,5 och 6 poäng. Anja Richter som leder efter första omgången fortsätter med 2,5 tyska i peak. Imponerande att hon har varit med så länge. Håll på med simhopp i 24 år och väldigt länge på 10 meter. Imponerad hennes kropp håller. Och där får hon till ett väldigt bra hopp till 2,5 tyska. Även om hon är lite slarvig med fötterna i luftfärden så får hon till ett jättefint nedslag. Känner nog att hoppet var lite nära. Med den rutinen så flexar hon och slipper vara i med tårna. Se om domarna ser det. Och nej, hon har med sig 80 på det hoppet. 143,70. Se en av de få som gör 3,5 bakåt i gruppering. Kärfabej från Frankrike. 3,3 i svårighetsgrad. Och den sätter hon. Riktigt bra tränare baklänges. Explosiv i början. Ja, bra koll i rotationen. Spotta vattnet som man säger och kicka benen i rätt ögonblick. Här kommer ge drygt 70 poäng där hoppet skulle jag tro. Går lite grann över. Drygt 70 poäng som sagt, 133,95. Yulia Prokopchuk från Ukraina. Gör sitt svåraste hopp på norrserien. 200 bakåt med en allskruv i peak. Och den sätter hon i. Hon var bra med också efter första hoppet. Hon fortsätter hoppa bra. Hon kan bli farlig. Riktigt bra hopp det där. Hon har hoppat i 8 år och redan nu i en EM-final. 71,40 på det hoppet. Christin Steuer. Förlåt, Valentina Marocchi gör 200 tyska i peak. Väldigt bra hopp. Inga problem överhuvudtaget med den här 2,5 tyskan. Bra igångsättning. Fin peak. Jättebra linje när hon går igenom vattnet. Och
Och Mats Lindberg sätter 9 poäng på det hoppet. Och det är inte fel, annars 8,5. Nu är det Christin Steuer. Tvåna bakåt med 1,5 skruv i pik. Hon var uppemot 80 poäng på det här hoppet i försöken. Och det kommer hon definitivt vara över nu. Här kommer notera som dagens högsta poäng. Hittills i den här tävlingen. Otroligt vass, 200 bakåt med 1,5 skruv. Tror inte domarna noterar att de böjer knäna lite grann i volten. 86,70. Riktigt bra, 146,10. Efter bara 2 hopp. Ja, då är det bara för Ramona från Rumänien och kontra, för hon ska göra exakt likadant hopp. Hon ligger en 5 poäng före Christin inför det här hoppet. Vill hon hänga med så är det bara att sätta i den. Men hon missar något på överslag. Har inte riktigt samma balans som Christin i starten här. Väldigt tidig att gå in i skruven. Och lite okontrollerad luftfärd och kan inte riktigt hålla i nedslaget. Hon halkar efter lite grann, 130-70. Italienarna på läktaren hejar för att det är Tania Cagnottos tur. Även om det är lite lägre svårighetsgrad så gäller det att ha huvudet i rätt position för att se var man är någonstans. Annars är det lätt att man missar nedslaget. Hon får inte riktigt igång det här hoppet. Den är lite trög i rotationen. Behöver ha lite mer tempo med sig i starten. Det är ett ganska kraftigt underslag där. Det är lite miss för Tania där, 118-30. Gå in på den tredje omgången, men först ett litet avbrott. Stanna kvar för mer som då. Vi är tillbaka med damernas 10 meters final. Kateryna Zhuk missar sin. En bra start, men tyvärr sträcker lite för tidigt. Ganska grov miss för henne där. Tania Cagnotto, guldfavoriten. Så att det här är väldigt öppet vem det är som ska ta hem guld och de andra valörerna. Och här får vi se en handstående baklängs med dubbelvolt och 1,5 skruv. Och det här hoppet i lina missade totalt. Kateryna Popovic från Rumänien. Får se om domarna godkänner handstansen. Hon står lite på kort tid, tycker jag. Hoppet lag. Eftychia Pappa från Grekland. Ska göra ett liknande hopp. Men lite lätt på förra hopperskan. Och jag har handstans dubbel bakåt med halv skruv. En skruv mindre.
säker handstans. Men det är en säker hopperska. Kraftigt upphopp i början. Lite åt sidan. Det är inte säkert att det syns från sidan där domarna sitter. 5,5 från Spanien, 6er. De 6,5, 171 efter 3 år. Tonia Couch då. 2,5 bakåt med 1,5 skruv i peak, 3,4. Bättre än hon gjorde i försöken, men tidigt i skruven och hoppet slår lite grann åt sidan. Svårt att hålla upp fötterna. Nästan 60 poäng, hon går förbi grekiskan med dryga poängen. Ledning så här långt. Anja Richter har hoppat bra. Och hon sätter hoppet bra, men jag tycker det ser väldigt trubbigt ut i piken. Jämfört med många andra så väljer hon att greppa piken med en hand på varje ben istället för med båda armarna. Det är lite tyngre att jobba in piken på det här sättet. Det gör att hon böjer benen lite onödigt. Men har med sig 7,5 i alla fall. Går upp i ledningen med 211 poäng. Kan ni jämföra piken här? Claire Fabré gör också 3,5 i pik. Väldigt lätt runt. Så lätt så att hon inte är med på den. Jättefin start. Får igång hoppet. Hur bra som helst. Men är inte riktigt med. Hon kör in huvudet och tappar hoppet på över. Kraftig miss på 174. Det är ganska så ansträngande att hoppa 10 meter. Du kommer upp nästan 60 km i timmen. Därför många använder handledsskydd. Ett bra hopp även om hon slarvar lite med fötterna i nedslaget. En bra start. Fin i luften. Där tappar hon fötterna lite grann i synd. Det är det sista domarna ser, så det är väldigt viktigt att hålla ordning på dem. Men ändå 207,60 lägger sig på andra plats. Då har vi Valentina Marocchi. Landsmaninna Tania missade ganska grovt i förra omgången. Ganska lik Cagnottos 200 bakåt. Lite för långsam i rotationen. Tappar benen och ska ta ner hoppet och lägger hoppet på underslag. Måste gå på mycket, mycket mer i början för att få igång ett sånt här hopp. Inte mycket att göra där än att vänta på ett underslag. 4,5, 5 poäng, 182. Italienskarna ligger lite farligt till här nu. Det är bara 2 hopp kvar. Det är 2 omgångar kvar.
bra start, fin rotation. Behöver vara lite mer bestämd och öppna hoppet så att du får stopp på rotationen. Nummer 66 poäng, 212, 10 går upp i ledning. Ramona Ciobanu. 3,2 svårskrav på det här hoppet. Kan avancera om hon lyckas med det här. Anstående baklänges, dubbelvolt följt av en och en halv skruv. Valfri stil. Och det gör de bra. Kan vara lite mer aktiv just när hon tar ner hoppet, men överlag ett bra hopp. Lite öppen just när hon markerar som gör att de inte riktigt lyckas dra i hoppet. Drygt 70 poäng med den svårighetsgraden, 202. Vi ser om Cagnotto kan bita ihop och komma igen här. Hon ska göra sin 3,5 tyska gruppering, 3,2 i svårighetsgrad. Hon behöver verkligen sätta det om hon vill försvara sin titel. Ja, visst är det ett bra hopp. Även om man från den vinkeln ser att hon splittar väldigt mycket i grupperingen så får hon ihop. Hon får ordning på benen bra när hon går igenom vattnet. Men det här blir rätt bra poäng där. Lite drygt 70 poäng, 188-75. Vi ska ha lite reklam. Vi är strax tillbaka med näst sist. Vi är tillbaka med damernas 10 meter. Det är Kateryna Zhuk från Ukraina som gör 200 fram med helskruv. Hoppet helt okej, lite slarvigt i nedslaget. Behöver vara lite mer aktiv i luftfärden och framförallt när hon ska ta ner hoppet där, men det är lite tungt nedslag. Från toppstiden. Och lite märkligt så kanske italienskarna är det också. Topp tre. Tania Cagnotto kan få stora problem att försvara sitt guld här. 3,5 peak som får inte igång hoppet. Kämpar frenetiskt hela vägen ner, men det är inte så mycket att göra. Hon är inte alls färdig. Och det är en total miss får man säga, 196-20. Det såg lite märkligt ut. Jag tycker hon gör en ganska så bra start på det här hoppet. Men öppnar alldeles för tidigt. Tar ner hoppet på axlarna. Så
ser nästan ut som hon chansar istället för att titta vad hon är så hon blir mer säker på öppningen. Hon brukar inte missa så här grovt. Tonia Couch. Kan rycka lite grann om hon sätter i det här hoppet. Handstans dubbel bakåt med en och en halv skruv i valfri stilart. Bryter upp i split. Bra balans. Men hoppet ser lite trubbigt och lite osäkert ut. Men räddar det med ett kanonnedslag i slutet. Lite problem med knän och fötter under luftgången. 234,70. Lite drygt 60 poäng på det hoppet. Tycker jag var betydligt bättre än Tonjas. Även om det här hoppet går lite grann på underslag så är det betydligt renare i luftfärden. Som sagt, lite grann på underslag. Definitivt med i toppstriden. Över 70 poäng och 281,60. Mästerskapsmedalj. Hon har tagit silver i synkro på 10 meter. Annars har hon hela tiden varit strax utanför. Ut och var lite svanke i nedtagningen, om man säger så. Just när hon ska ta nedslag och hon drar hoppet lite grann på över. För att undvika överslaget här så kan man böja knäna just när man går igenom vattnet. Men hoppet går lite mycket över för det. 223,05. Yulia Prokopchuk. Från Ukraina, 200 bak till peak. Ligger på tredje plats för närvarande. Och ser ut som att hon kan behålla den eller till och med avancera lite grann. Jättefint 200 bak till peak. En aning överslag, men tekniskt sett jättefint hopp. Ska vara lite tajtare i hållningen just när hon kickar ut hoppet, men bra hopp. Men det är åtter på det hoppet i alla fall, trots överslaget, 277,20. Valentina Marocchi. Gör handstans dubbel bakåt med halvskruv i peak. Lite lägre svårighetsgrad, 2,7. Väljer också att bryta upp. Hur säker som helst på det. Inga problem att komma runt, det går till och med kraftigt över. Trots att hon väljer att göra det i öppen peak som är lite jobbigare. Öppen peak menar så att du lägger armarna längs sidan istället för att greppa benen. Det hon gör är att hon sänker armarna för mycket i peaken som gör att hon inte riktigt hittar linjen och då går det över.
och hitta kontrollen. Christin Steuer ska göra ett hopp som många av tjejerna i försöken som gjorde det här hade väldiga problem med. Baklänges med trippelvolt i gruppering. 3,2. Och den sätter hon i. Jag tror att hon behåller sin ledning efter det här hoppet. Hon där kommer få med sig ganska så bra siffror på det här. Hon drar med sig hemskinnet också på vägen ner, eller handduken. Tror hon inte trasslade in sig i handduken, då hade det gått illa. 280,90 och det är tajt i toppen. Ramona Ciobanu från Rumänien tränar framåt i peak. Och där inför här hoppet. Väldigt märkligt. Den är jättebra i starten. Hur lätt som helst, men inte alls med på vad hon ska sträcka någonstans. Det hon behöver göra här är att sträcka mycket, mycket mer fram mot vattenytan. Hon drar in armarna istället och låter hoppet fortsätta rotera. Och där är hon borta. Som sagt, från medaljerna. Tania Cagnotto ligger femma för närvarande. Ni har sett många såna här i dagens final. 200 bakåt med 1,5 skruv i peak. Jobbigt hopp. Bra tempo. Inte riktigt med i slutet. Jobbar bra i luften och allting, men släpper hoppet lite grann på över. Har inte riktigt turen med sig här heller i den här tävlingen. Men Tania har en bit upp till medaljerna. Och inför sista omgången här så är det ju väldigt öppet vem som ska ta hem det här. Det är väldigt jämnt bland de tre första. Tania Cagnotto avancerade från femte till fjärde plats, men kommer få problem med att slåss om medaljerna. Anstående baklänges, dubbelvolt, 1,5 skruv, valfri stil, 3,2 svårighetsgrad. Fin handstans. Ja, från den vinkeln i alla fall. Väntar väldigt länge med att gå in i skruven. Men fick inte ordning på nedslaget. Hon sliter nästan igång skruven. Men det hjälper henne inte i rotationen. Hoppet blir för tungt. 2.50-55 slutar hon på. Kateryna Zhuk avslutar med ett ganska så enkelt handstandshopp. Handstands dubbel framåt i peak. Det är bara 2,4 svårighetsgrad. Hon missar det här faktiskt ganska så rejält i försöken. Tog sig ändå vidare till final. Hon gör den lite bättre än vad hon gjorde då, men har lite problem med nedslagen. Det stänker för mycket när hon går igenom vattnet. Från Rumänien. Och bland
de sex bästa. Se om hon kan göra med sitt sista hopp, 200 bak till pick. Fixar i den bra. Sträcker väldigt tidigt men jobbar i hoppet i alla fall. Ganska så bra start. Ligger lite för långt bak med huvudet som gör att de sträcker för tidigt. Men om jag sa så drar hon i hoppet ganska så bra ändå. Där. Det som händer när man lägger bak huvudet för mycket är att man tappar kontakt med benen. Speciellt när man sträcker. Det är svårare att se var man är också. Eftychia. Hon behöver 10 på det här för att kunna slåss om medaljerna, men det kommer hon inte att få. Även om hon gör ett jättebra hopp här. Det kommer bli hög poäng, men missat lite för mycket i de andra hoppen. Så att, lite synd. Hon har utvecklats mycket när tjejen de senaste 2 åren. Lite grann i fötterna, men en bra tvåna bakåt med en halv skruv. Nästan 75 poäng, 295-75. Tonia Couch, Storbritannien. Avslutar med 2,5 målbergare i gruppering. Bara 17 år gammal. Och avslutar på ett jättefint sätt. Bra i starten. Något lång, men det gör ingenting. Kickar ut bestämt och får till nedslaget. Borde få med sig 8. Jajamensan. 2,99,50. Det kommer inte att hålla. Anja Richter. Senior- och mästerskapsmedalj. Så måste du vässa det här hoppet. 200 bak till peak. 2,9. Ja, även om hoppet är helt okej så är det inte jättevast. Och se om det här räcker. Det är bra tvåna bakåt, men nedslaget är inte bra. Öppnar lite för tidigt. Får inte riktigt med sig hastighet i den här vattnet. En lite spridda skurar här från 5 och upp till 7 poäng, 330. Claire Fabray från Frankrike. Tvåna bakåt, 1,5 skruv i peak. Får igång hoppet bra, sätter i det med litet underslag bara. Behöver ha lite mer rotation för att få ner på hoppet. Men helt okej. En hög svårighetsgrad. Och nästan 75 poäng. 297-85. Får vi se Iulia Prokopchuk från Ukraina. Anstående baklänges med trippelvolt i gruppering.
behöver också sätta den här för att fightas om medaljer. Och det här den. En bra handstand trippel bakåt. Lite knappt. Se vad domar. Lite drygt 60 poäng. 3.38 går förbi Anja Richter. Hon leder än så länge. Och där ibland Christin Steuer i Tyskland. Men först är det Valentina. 200 Målberg gruppering. Och hur säker som helst på det. Den högstalen. Jättefint upphopp. Tajt och fin gruppering. Vast nedslag. Det klarnar inte kvar till vattnet. 303.65. Christin Steuer. Se om hon har nerver för att ta guldet. Dessa europeiska mästerskap. Trena bakåt gruppering. 3.3. Lite knappt. Rotationen ser ut att räcka tycker jag, men hon sträcker hoppet en aning för tidigt. Det här kan kosta henne guldet. Det kommer bli väldigt, väldigt jämnt vem som tar hem det här. Kraftigt underslag på den här. Nej, 3.30. Lägger sig på tredje plats. Då kan Ukraina definitivt glädjas åt en medalj i alla fall. Den första för dem. Se ett häftigt, ganska annorlunda upp. Flygande 200 bakåt i peak. Han gjorde hon ganska bra i försöken. 3.2. Ja, det är häftigt att se. För att göra det här regelrätt så måste man ligga en halv volt i rak stil. Och det gör hon innan hon går in i peaken. Det gäller att verkligen vara med och sträcka det här hoppet, för det blir en otrolig hastighet där när hon går in i piken. Och det är inte speciellt länge man greppar stilarten. Hon är bra med på den, nu över 70 poäng. Lägger sig på fjärde plats. Räcker inte riktigt en medalj. Så se om Tania kan vässa i sitt sista hopp. 200 mål i gruppering. Hon kommer inte ta guld. Kan kanske ta någon annan valör. Men det är märkligt. Av hennes tränare och pappa. Med guld. Tania Richter lyckas ta sin första mästerskapsmedalj någonsin.